250 var brukar de ta. Ja, fan, jag glömde det. Ja. Ja, sorry. Hey.
Thank you.
Det är så snällt. Tvungen att ha Thank you.
Count. Yeah. Ändring. Kom igen nu! Han är Henry. Öppna armen nu! Det är alldeles för långa anfall. Kan vem som helst se. Men du, var är han? Fan, de är ett anfall beter de hela utvisningstiden på oss. Alltså. Det är liksom löjligt. Jag är ute och sladdar med Epen och lyssnar på oss. Samuel. Det ser inget bra ut här. Men är de med? Tycker jag börjar lite. Kom igen Linus! Ja! Ska det bli som Nyköping när de här två damerna som dömer? Det är ju ruggigt så att han... Hans ungar inte lyssnar på honom tidigare heller. Det var ett stök. De har inte velat checka en bil. De ska bara ha godis och glass. Ingenting att göra. Utvisningen!
får ju skjuta i grönsor. Sen vill jag kalla grönsor. Det blir bättre och bättre, men nu börjar vi bli lite samspelta här och nu är det jävla inställning. Och, Isak, det börjar samma.
fel på klockan. Det är snyggt för att inte bli mål. Killar. Det blir ett anfall till. Det är lugnt.